Jorma Kontio vinner lopp 7, V86:ans andra avdelning tillsammans med Marion Fautibon. Marion Fautibon som många gånger har sprungit fort och gjort det i ledningen. Nu tycker som kunna spara speeden till slut också, Jorma. Det gick fort till slut, men det gick i ryggare då. Vad säger du om loppet? Ja, nu har jag ett jättefint lopp och hästen är jättelugn idag och en bra föra och hela vägen. Och han tyckte värmning och allt och 100% idag. Har hon just lugnat ner sig lite och liksom mognat? Ja, nu har Petra att köra och lite lugnare och hästen. Och just att hitta bra ryck och bara vänta sista 300 meter och köra ut. Och han sprutar jättefint. Var det en riktig sån där toppinsats idag? Ja, tyckte hästen och växte ut och kom med mera muskel och hela hästen och Petra och växte hela tiden. Och kul att starta nu lite mer. Vad spännande att följa framöver. Hur trivs du den här hästägardressen? Jättebra. Fina hästar och här hästägaren. Hoppas det. Kriterium också. Samma plats. Men du tänker inte byta dress nu? Du behåller din blåvita? Nej, hålla. Grattis, Jorma. Tack.